plus sur Yami Salon, non? Wow! Ah, t'as fait un peu de fuck, mais... Pétrole là-bas. Fan back, capture la shield. Down up. Elle aime là-bas, elle dessus. Patrouille. Runda ringen högersida. Ja, de rör inte sånt skola. Eller, vad menar du? Bra. Du downar ingen? Nej. Nej, jag tyckte du kommer att downa. Det är inte va? Nej. Om man bara downar så kan du inte vara en skola. Jag kom bara från det 70. Eller gud, han tar sig undan. Tyckte faktiskt att det var ditt skola, men det är fint. Bra. Nytt jobbat. Ja, det kunde gå till där. Han kom på så jävla dåligt läge där. Inte bra på han skulle komma där. Nej, ibland blir det så bara. Så aggressiva också. De plockar knappt. Det känns som inte bryr sig plocka upp grejer. Bara... Nej, nej. Helst fighter som en pistol bara. Du har en UAV. Okej, vi har ingen här eller vad fan. Nej, de såg ju bra jobb. Precis, de bara stack. Fan att vi inte har råd då. Planting claymore. Har du råd nu? Jag har råd. Jag har råd. Tog armar. Jag har inte kört många runder med den, kan jag säga. Det ska bli kul att testa. Requesting recon. UAV entering the AO. Och folk i det här huset. Jag måste bara kolla vilken mer den är. Ska du bara kolla vilket medel det kommer ut? Jag fick ett medel där, så bara kolla. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. You've got gas moving in. Jävlar hur långa medel du får. Copy cash drop. Ja, någon har skrivit en bok. Nej, det kan köpa self-rider med de pengarna. Copy cash drop. Jag har kluster också sen om jag var med. Jag har en till jävla UAV. Jag fattar inte vad fan är det UAV kom då. Nej, och så fick jag också en. Ja, jag har aktiverat den, du har aktiverat den och jag fick en till. Ja, ja, vi behöver ta oss in då antar. Din gubbe sa det precis samtidigt. Jag sätter det safe zone. Fan, du har också råd nu. Ja, vi har frätt på oss. Requesting recon. Kan det vara de som är där framför oss? Ja, bilen där var. Jag tar mig upp på taket. Och ände. Eller jävla nära i stormen, det är inte jättenära. Nej. Men 3 minuter kvar till en slurry och då ska vi vara vid hospital. Det är inte den här då. Jag fick upp den här. Jag fick upp den här. Han stod nämligen precis vid skogskanten, en av dem. Ja, jag såg det. 2 stycken. Ja, en bil och sen en spelare. Eller ja, nej, men sen började den andra skjuta också, så då såg jag 2 där. Ja, nej, det var UAV. Jag måste skjuta. Jaha. Kan en av dem ha varit en sån fake då? Ingen aning. Nu blir det orange sten när vi kommer närmare dem så.
håller och så. Ser de inte dock, jag hatar det här. Ska du ta bilen och sticka eller? Ja. Jag har en trophy som vi kan lägga på. Fuck. Enemy UAV overhead. Hur kan de ha så bra koll? Den uppdateras inte instant. Jag hoppas alltid att jag får. Springer upp på andra sidan. Ja, ja. Det var så jobbigt som möjligt. Vad är det du gör? För de har bara koll på mig. Även. Jo, men jag tänker om du kanske inte vill springa bak och se efter nu. Jag vill bara skjuta mot mig nu. Jag springer 80 meter bakom, det är perfekt. Så den uppdaterar så de tror att det är jag istället. Åh, fucking bil kommer mot mig. Åh, en bil kommer mot mig, en bil kommer mot mig. Contract failed, time's up. Han jagar mig, tror jag. Ja, det gör. Jag tog upp mig, tog mig upp i huset nu. Jag hade kört på mig. Det var en bouncer, eller? Jag vet inte. Ja, jag skadade han lite eller vad? Bra. Han sticker. Bra. Eller han springer ut andra sidan. Frättet ökar. Vågar du köpa stället på den här bajen? Här är jag råd. Fan, hur klickar vi dem? Kommer nästa bil med han verkar följa vägen då. Och så tutar han precis som att han vet att vi är här eller nåt. Men sluta, han tutar bara. Ja, han slutar precis när han kör förbi oss. Eller så är det bara för att han är för långt bort. Det låter inte så här långt. Enemy UAV overhead! Nej! Men du sa, jag visste inte hur du skulle snäva. Nej, men jag sa det med förra bilen. Ja, det var det. Jag jagar Karona tror jag, men de råkar köra rakt in oss samtidigt. Han bytte bil då. Ja. Uppe i skogen. Jag tycker jag hörde folk där också. Så ja, men de sköt på oss förut. Det är ju de antagligen. De som hade bounty på oss. Gas is inbound. Marking new safe zone. Jag tog inte min kar förresten. Jag råkade ta Mac. Men... Jag också. Jag har Amex och Mac. Perfa. Med här nere. Allied cluster strike inbound. Händer. Två döda. Stormen kommer också, så jag hade inte hört på den. Nej, stormen kommer inte. Nej. Jag körde ju in först. Det var som att skälla idén. Någon kör tillbaka sin polare dock. Det är någon kvar. Jag kan bara... Här kommer in på lådan. Vilken låda? Lådan där vi... Ja, okej. Jag spolar dig där också med bil. Jag är skadad, måste hila. Va? Det här ser lik att rulla ner. Det ser om jag kan ta... Hoppa in i bilen. Stacka den. Skjut bilen. Jag håller på. Disabled. Nu börjar de andra skjuta på dem också. Inne för tunneln typ. Nena för tunneln. Nej. Stannad. Det går inte att träffa honom där. Nej, det är en jävla kant i vägen. Det går att ta hans kläder. Var det alla? Åh, oh, stopp! Shit, shit, shit! Nu kommer den där mot. Ja, vi är snabbare i alla fall så länge vi tar den där fight. Nice. Fan, vad Amex är bra! Ska du börja säga Amax? Fan, vad Amax är bra!
Hey Max. Hey Max. In theaters now. Men det är bra, alltså inte på jättelånga avstånd, men så länge det är de avstånden som är jävligt nice. Ett skönt ljud också. Yes, jävligt effektivt. En extra sån har du inte fullt för länge. Då springer du ut den. Kommer till att landa någon där och springer den. Jag kan tänka mig den är skön också till faren. Han är dött. Fan vad långt vi ska ha. Det är äckla låda också, så det kan ju komma någon där som helst. Ja. Gillar inte att springa förbi loadouts som inte är tagna. Nej. Helikoptern. Fick till. Du skjuter eller? Man pushar. Han hoppar ut. Downad. Ja, bra. Du fick downa mig. Ja. Nej! Va? Jag kommer dö. Backa. Han ska skjuta dig. Jag försöker. Snyggt! Tack! Till gasmask som du hade, men det hade du va? Bitter ut min då. Fan vad så aggressiv för, var han polare som något för dödas eller? Ja. Jag tar fan upp den här snubbens kar så kör jag kar in. Vad fan sköt han dig med egentligen? Vet inte. Är det jävligt mycket svara? Ja exakt, han fick nästan mig med. Jag hade noll och allting var tvungen att slänga ut. Perfekt. Ja, den här matchen måste vara mycket. Nej, den slappar är som man börjar skjuta med lagom också. Alltså. Ja. Jag tycker ljudet är skithäftigt alltså. The recoilen är lätt hanterlig. Näs är det. Marking new safe zone. Nej, men jag kan inte hålla på näs i rummet. Och han som var där borta vid lådan, han som jag sköt där när jag sa att han var tillbaka. Mm. Då tappar jag det bara. Ja. Jo. Men det går ju med alla vapen. Man tappar. Behöver man inte ens alla attachments. AK-47. Mm. Det går rätt bra att tappa mig. Bara att han har så låg fire rate att de dör ju inte ändå. Åh, oh, en snubbe! Nej, jag har dött hur många som helst smakar för det. Men det är ruggigt bra om du träffar. Men den är gay. För att han har så låg fire rate. Du vill ju helst kunna skjuta typ tre skott. Minst. Och sen släppa. Tre skott, sen släppa. Men det måste ta lång tid att få iväg tre skott på AK-47. Det är, ja. Det är bara 400 någonting i Fiery. Jag tror vi aldrig har stört oss så mycket på ground loot som... Men den har blivit bättre också, den har blivit mycket bättre på AK-47. Det är samma sak med Skaren ju. Hatade Skaren i början. Det går den att använda. Vi måste vidare. Jag skulle behöva köpa stället för varje också om vi kommer förbi ett sånt ställe. Enemy UAV, jag slänger pengar här. Har du lite till? Ja.